Men för Linda, Micke och deras nya bröst väntar en hel vecka till i paradiset. Men de nya brösten känns fantastiskt. Jag kommer kunna bära kläder som jag har ratat förut. Och jag kommer känna mig, jag tror, mer sexigare framförallt när Micke och jag ska till. Jag är väldigt nöjd med hennes bröst. Jag försöker hålla igen henne så att ärren ska bli bra också. För nu är bröstet perfekt och nu ska ärren bli perfekt. Den här resan har varit fantastisk på alla sätt. Helheten av resan överhuvudtaget är det bästa. Bröst, min älskling, min atmosfären, överhuvudtaget värmen. Men absolut, rattarna gör sitt. Jag kan inte få ett bättre liv just nu. Jag är så glad. Så lämnar du det.